Uppgift 11, 12 eller 14. Det handlar om Titanic. Ja, det vet ni vad som har hänt med Titanic. Det var 2223 som är ombord, det står där. Och i tabellen på sidan 162, här ser ni på min skärm nu, anges antal räddade och omkomna i olyckan. Diagrammet på nästa sida bygger på denna tabell. Okej? Så. Och jag har också diagram här. Hur många procent av människorna ombord räddades? Så ska vi titta. Räddade. Hur många det blir i ANO då? Det är 711 dividerat med 2223. Så 711. Dividerat med 2223. Så är det 0,3198. Och det är cirka 31,98%. Cirka 32 om man säger så. 32%. Använd data från tabellen och visa hur två av procenttalen i diagrammet B har beräknats. Ska vi titta på hur de räknade då. Det handlar om räddade. Okej, okay, diagram B. Ska vi titta. Vi skulle få den här 28%. Hur många som är räddade i första klassen så har man 201 dividerat med 711. Alltså totalt räddade där. Så har vi 201 dividerat med 711. Så får vi 28, cirka 0,28, 27 heter det, så cirka 28%. Ska vi göra exakt samma som vi gjorde med första klassen, då gör vi med andra klassen. Det blir 118 dividerat med 711. Så 118 dividerat med 711. Så 0,6 egentligen. 6596 är det. Och det är cirka 17%. Och det är exakt samma med tredje klassen. För tredje klassen så har vi, jag skriver här, emellan där. Tredje klassen är 181 dividerat med 711. Och besättningen är 211 dividerat med 111. Så kommer ni få svaret på dem. Tredje punkten. I en tidning påstod man efter olyckan att det i första hand var passagerarna från första klassen som räddades. Vilket eller vilka diagram skulle du som journalist välja för att stödja detta påstående? Motivera ditt svar. Om vi ska titta på bara den här diagrammen, alltså den här diagrammen, jag ska ta den här diagrammen. Vi ser vi inte riktigt att det är det. Det är bara 8% som är räddades i första klassen. Även om vi tittar på den här diagrammen. Första klassen är 28, 17, 25, 28. Så man tittar på att det är besättningen som är mest egentligen om man tittar på det. Men om tittar man på diagram C, jag ska här, diagram C, det är antal. Så ser ni att det är antalet av de räddade är mer än de som är i första klassen, mer än de som är i andra klassen, tredje klassen och besittning. Som ni ser där. Den bästa du kan använda är den här. Diagram D. Så det ser du procentuellt. Till exempel, den som är omkom är det bara mindre än 40% där. Och den som räddade är större än 60%. Däremot i andra klassen, de som är omkom är mindre än 60%. Det är bara 40% som är räddade där. Cirka 60% där.
Här är i tredje klassen det bara 25% som blev räddad. Och här är det ännu värre. Det är bara 22% typ, ungefär. Så påståendet att de flesta, vi skulle kunna använda DGRM-D och C, men mest D.